Hej på er och välkomna till mitt badrum. Nu är det dags, men alltså jag har verkligen en BH. Alltså vad ska jag göra med? Nu är det dags. Det här är någonting som jag har behövt göra så länge. Men jag har bara skjutit på det för att det är så tråkigt. Och det är att rensa, organisera, sortera typ mina skåp. Jag har massa smycken som ligger här som jag vill så här lägga undan, för de använder jag inte så mycket just nu. Ja, ni vet allt det där. Badrumsskåp, det är proppfullt med produkter. Jag använder inte alla. Jag får ta och lägga undan dem helt enkelt. Så då tänkte jag att ni kan få vara med på det. För att jag behöver lite support här. Här inne, massa produkter som vi ska gå igenom. Så det är det vi gör idag. Vi kör väl igång då. Och ni har ju bett om att ni vill se skåpen eller lådorna när jag gör sånt här. Så att det ska vi göra. Okej då, vi kör igång. Lotion ska vi ha kvar. Torrschampon. Den har vi kvar. Aftersun, nej. Den här har jag använt lite det senaste. Hårmos bort. Ha kvar. Ta bort. Ha kvar. Ta bort. Ta bort. Åh, det här går skitbra. Solskydd. Ha kvar. After sun. Den här, den bara färgar av sig på alla kläder. Påfyllning av Tan Revel ska vi ha kvar. Budgie. Torrschampo. Nej, hårspray. Texture and hår. Nej, bort. Heat Protect Spray. Ja, den kan vara kvar. Kaja Tan Mousse, ta bort, jag gillade inte den. Kanske får prova den på nytt någon dag. Body butter, bort. Och SPF, bort. Snyggt. Kolla. Här har vi allt. Jag menar, varför envisas jag med att det är så hemskt att sortera? Jag menar, det här tog mig en minut typ att ta bort. Så nu sticker jag och lägger ner det i lite lådor, så kommer jag tillbaka med en tom låda. Tom låda! Så att nu är vi klara här. Jo, här ligger ett shampoo, men det kan vara kvar också. Sen så nu tänker jag att vi ska gå över lite i det här skåpet. För här har jag typ massa parfymer. Det står lite olika hip som hop grejer här också. Typ cleansing oil, men jag använder inte den så mycket just nu. Så jag tänker att vi ska gå igenom här lite också. Men jag har inte jättemycket grejer här. Parfym. Cleansing oil. Använder. Oj, det sprutades verkligen överallt. Cleansing milk. Day cream. Kaja. Parfym. Kan vi ha kvar. Beach waves. Kan vi ha kvar. Butter cleanser, den lägger vi bort också just nu, tillfället. Lite parfymer och sånt. White mask tar vi bort. Ja, här inne har jag typ så här Kenza Alani. Vad är detta ens? Juicy. Midnight Dare, Victoria's Secret. Alltså den luktar faktiskt fett gott, men jag använder inte den just nu. Här har vi något leave-in treatment, men den här, det är så lite kvar så jag får använda upp det. Här har jag Hot Shot linalborr, den har knappt använt. Så. Den här är också pyttelite kvar, den får vi ta och använda upp. Men nu har vi sorterat lite, så det är tre stycken kvar här. Alltså, helt fullt här nu. Nästan. Det ligger lite grejer i de här lådorna också, så jag tänker vi kan gå igenom och kika. Vi har borstar, men här är ju typ så här påfyllning av, eller ja, heter schampo. Nej, jag använder inte det. Conditioner, jag lägger bort dem här just nu, för nu det är så mycket skit här. Här har jag dock ett balsam, det kan jag ha kvar. Löshårschampo, det använder jag inte just nu. Men jag har lite Olaplex-grejer, de ska jag ha kvar. Här är några footmask, ja. Men alltså, vad är det här? Också conditioner. Ja, det får jag väl också ha kvar här. Shampoo. Scalp serum, det kan jag ha kvar. Hair mask, ja, den kan jag ligga kvar här också. Heat protector kan jag också ligga kvar. Så lägger vi Olaplexen igen och de här balsamen. Det är ju bra att ha här liksom.
Men nu är den liksom inte full. Good job, good job. Ska vi ta den här också? Fast nej, här finns det ingenting. Här har jag bara lite face masks och hårhanddukar, ansiktshanddukar. Snyggt! Nu så ska jag gå och tömma den här också. Jesus, ja. Så då, jag tänker att vi är ganska klara här. Här uppe har jag typ så här ögonfransfärg, ögonbrynsfärg och sådana saker. Och typ travel size produkter. Så där har jag inte så mycket att rensa ut. Och nu tänker jag ju badrumsskåpet. Där jag har hur mycket produkter som helst. Alltså jag älskar ju alltså så här hudvård, hårvård, alltså så här. Så det är ju därför jag har så mycket grejer. Alltså jag, det är ju ett intresse för mig liksom. Så att här har vi kaoset. Ni ser att den här lilla delen och den lilla delen är Karls. I'm such a kind girlfriend. Men alltså. Men nu så ska vi ta och rensa lite grann. Och lägga bort. För att det går liksom så här perioder vilka produkter man använder. Och det är ju helt naturligt liksom. Ska vi börja här nere då. Här har jag ändå ganska mycket jag använder. Men nu ska vi se. Här har vi lite så här för att lägga på ansiktsmasker och sånt. Och sen så har jag en SPF. Och det använder jag. Jag har franserum. Här är en sån här spot treatment. Det använder jag inte just nu. Den här håller jag på att försöka använda upp så den kan vara kvar. Ja, den här Magic Night Cream. Den är nice att ha ifall man blir väldigt torr. Men sen utöver det här så har jag mest så här franserum och lite sådana grejer i den här. Så att här har jag inte så mycket att ta bort. Den här ska vara kvar. Här är ju alltså parfymer och så som jag använder. Men jag tänker de kan jag ju nästan, eller nej jag vill ha två här. För här är liksom en dag och en natt. Den här håller jag på att ta slut på så den kan vara kvar. Den använder jag, den kan vi slänga, använder inte, typ slut så den tar vi bort, använder inte just nu, ja, den kan vara kvar. Sen så har jag, eller deos, den ska in, och sen så har vi parfymerna, så, någonting, vad ska jag börja? Serum använder inte just nu. Använder inte just nu för jag håller på att ta slut på den här. Använder inte just nu. Använder inte just nu. Använder inte just nu. Den har jag glömt att jag har. Använder inte just nu. Använder inte. Använder inte. Använder inte. Använder inte just nu. Krämer. De här använder jag. Den kan jag använda. Och den kan jag använda. Så de kan vara kvar. Den ska in. Så. Så. Kolla vad mycket. Ja, nu filmade ju inte min pissiga kamera. När jag rensade de två överhyllorna. Vad bra YouTuber jag är. Men här har jag i alla fall rensat bort massa olika. Serum och såna grejer som jag inte använder just nu. Massa oljor och så. Någon mask. Ja, ni ser ju allt det här. Så har jag kvar lite av det här som jag använder. Och här uppe har jag rengöring. Jag har mycket grejer som håller på att ta slut. Här har jag en face cleanser som håller på att ta slut. Jag har två masker från Indie Beauty som är nästan slut. Jag har en toner jag håller på att ta slut på. Jag har min sminkborttagning. Och så har jag mina masker som jag använder mycket, som jag älskar här. Så att det här blir ju jättebra. Verkligen. Så nu så ska jag lägga bort allt det här. Nu så ska vi ta och sortera de här två. För att här ska jag se att nästan allt är borta. För att på den här så typ vill jag ha att jag bara kan lägga typ min förlovningsring och sånt när jag inte använder den. Typ när jag duschar och så. Och den här vill jag tömma hela den för att kunna ha alltså olika såna här klämmor och så i. Så att allt det här måste sorteras och så. Så jag tänker att vi kan ta med oss dem till vardagsrummet. Så kan vi sortera dem där. För på det här trädet så har jag det väldigt upporganiserat. Så där behöver vi inte göra någonting. Okej, så i de här lådorna
så sorterar jag smycken. Den här måste vi också så här, rensa någon gång och sortera bort. Men det pallar jag inte göra för det är så mycket här jag inte använder. Men det tar vi en annan gång. Och här har jag ringar och örhängen och sånt här. Vi drar igång. Jag har lite såna här akryl, eller vad säger man, såna här ringar. Som jag inte använder så mycket just nu. Det är lite mer sommarvibe på dem. Så de ska vi sätta in. Sen så har vi lite örhängen, typ ett par tunna såna här ringar, de kan vi ha kvar. Sen ett par lite tjockare såna, de kan vi också ha kvar. Och sen en mellansize kan vi ha kvar. Och en minisize kan vi ha kvar. Jag har sett lite örhängen och så tänker jag att jag kan ha här på. Här har vi ett par coola, nej nu ser jag att den här har gått sönder. Armband, det kan vi lägga bort. Ett Thomas Saber-armband, det använder jag inte heller så mycket. Så jag lägger undan det. Här har vi lite roliga såna här örhängen. Jag använder ju dem. Men jag tänker att vi kan lägga bort dem så kan jag hämta dem när jag vill använda dem. Här har vi ett silvrigt armband med en liten kristall på. Men jag använder inte det så mycket just nu. Sen så har jag lite örhängen jag inte använder. Och sen har jag såna här som jag kan byta på mina halsband, så att de ska vi givetvis ha kvar. Alla de här. Och ett par örhängen. Så då. Så lite hoops. Lite här. Sen har vi ju den här. Här har vi mycket guld och jag använder inte jättemycket guld just nu. Så här ska mycket, mycket bort. De här är ju superfina. Använder mycket på sommaren. Okej, jag känner mig lite hurtig. Det är skönt att få gjort. Och jag har ju det här skåpet kvar. Som är mitt städ, badrumsstäd slash sjukvårdsskåp. Som jag tänkte vi kan ta oss an lite käckt, sådär. Så att här nere har vi menshörnan. Och då liksom, ja, i den här så har vi liksom ett trosskydd. Då kan man ju liksom lägga över det i en annan. Sen har vi den här lådan. Här i så har vi, här har vi bomullspads. Och här uppe har jag också ett paket bomullspads. Då kan man sätta ihop dem. Nej, jag menar ju bomullspinnar givetvis. Sen i denna så har jag typ alltså såna här grejer. Och det kan ju ligga kvar. Doftgrejer och så. Så det är lite städ i den här. Så det kan ju fortsätta vara. Sen ska vi se här bakom. Så har vi två grejer. Här har vi dock en nourishing milk. Här var lite tvål. Och sen så har vi städ. Vi har såna här små förpackningar med tvål. Och flytande laktasyd. Till djuren utfall att de äcklar ner sig. Så att mer än så har vi faktiskt inte här. Här är det lite mer kaos kanske. Baby wipes, sminkservetter och städservetter. Här bak ligger en munskölj. Här är jag sjukvård. Jag tänker att vi kan ha en med lite så här tandgrejer. Här har vi så här tand, vad heter det, flårtabletter och tandtråd, tandpetare. Sen ska vi se vad vi har, lite krämer och så. Den ryker i tandlådan. Här har vi en tandkräm. Handgel. Här har vi också handsprit. Okej. Okay. Då ska vi se. Vi har raklödder. Det kan vi lägga här inne. Vi har mer munskölj. Piercing aftercare. Kutanlösning. Rengöring. Munskölj, munskölj. Rengöring. Kutanlösning.
Sådär. Snyggt. Jag tar med space här ju. Sådär, alltså det känns så skönt nu av att ha rensat så många skåp. En tyngd som lyfts från mina axlar, för jag har behövt göra det här så länge och jag har bara skjutit på det. Och tyckte ni om den här rensa-videon, ta jättegärna och tryck en tummen upp och kommentera, så kan jag göra fler sådana i framtiden. Det behövs ju liksom rensas i alla mina lådor i mitt rum, vad säger man, mitt kontor, där jag har smink och sånt här, så vill ni se det. Så kan jag göra en sån video igen. Men ja, annars så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!